Ja, grabbar, vad går igenom huvudet nu? Ja, jag kan nog säga att jag trodde de skulle åka det. Jag hoppades inte, men jag trodde det. Varför då? Nej, men jag tycker inte hon var stark i sången idag. Det var mycket liksom, det var för stort aerobikspass. Hon lämnade liksom över... Jag tyckte bara var massa bra scenspråk men ingen bra sång. Och jag tycker det i den här tävlingen när vi kommer så långt ut, då börjar liksom, när struten blir trängre och trängre, så liksom måste man även kunna sjunga bra. Och jag tror det är viktigaste punkten, så att säga. Jag håller med till viss del. Jag tyckte att det var artister som gjorde sämre ifrån sig idag, men det finns något positivt med det hela, och det är att svenska folket har slutat att lyssna på vad vi säger. Och det är hög tid att det blir så. De som vi totalt sågade idag sitter kvar. Och det tycker jag faktiskt är positivt, för att jag har känt att det är lite tungt ok att bära att vad man än säger i lag. Det här måste bli svenska folkets tävling. Så tyckte de att Elin skulle åka ut, så är det rätt. Ingen av dem har hängt löst för, inte Linnea heller. Nej. Men... Ja, jag hade ju en annan som jag trodde skulle hänga löst, men jag säger inte vilken. Men jag vet inte riktigt vad jag ska svara på den. Jag har fortfarande så mycket tankar. Andreas kanske har ett bättre svar än vad jag har. Det som kan vara tråkigt med att, eller som är tråkigt med att Elin försvann, det är att det blir mycket killar. Och hon har bidragit med något speciellt i den här säsongen, tycker jag. Den här... glöden och det här artisteriet visuellt, som är också en stor del av Idol, tycker jag. Så att jag har varit en skön klick, och dessutom 16 år, och jag vet hur hårt hon har slitit. Hon är den som har gått och lagt sig sist, varit uppe tidigast, övat. Och det är... Framförallt tycker jag en av hennes styrkor är att hon verkligen lyssnar, vare sig det är ris eller ros i kommentarerna. Så ändå säger jag, ja, jag hör vad ni säger, och så märker man att hon jobbar på det. Det är något som man aldrig liksom riktigt, som inte riktigt har blivit bättre, det är hennes uttal, men det är nog rätt svårt liksom. Hon sa hon, det är svårt att lära sig det på så här kort tid, men jag tycker ändå scenspråket och hennes, alltså hennes vokala insatser hela tiden har liksom förbättrats efter den kritiken vi har gett henne. Vad tror ni är som gör att Weise och Olle faktiskt sitter säkert, trots att ni gav dem så mycket kritik? Jag tror att Idol mycket hänger också på att det är ett tv-program där man säger roliga saker, man är en kul figur även när man inte sjunger. Och man har en åsikt om man gör ett avtryck, om det är media vid sidan av programmet eller i programmet. Weiss har svart bälte, som Anders hade sagt, i just one-liners. Och det bidrar ju mycket till att han blir en omtyckt person. Den enda som har varit bättre att sälja honom är Jesus. Han har ju lyckats sälja sitt koncept i 2 miljoner år. Så att det är väl den enda bättre säljaren, annars tror ni att han kommer god tvåa. Ja, god tvåa. Så nu får vi dras med Weise de närmaste 300 miljoner åren, eller? De nästa 2 miljoner åren kommer vi dras med Weise. Ja. Så blir det. Weisenismen. En gammal religion som kommer tillbaks gång på gång på gång. Hej, nu ska du och jag gå fika. Nu ska vi gå och ta en kaffe, förstår du. Ja, pappa är gubbar. Vad kan vi förvänta oss nästa vecka då? Karlstad, då får vi vänta vid oss Karlstad. Vi vet faktiskt inte vilket koncept. Gott kaffe. Och en lika bra publik, kanske till och med bättre, vem vet. Vem vet. De kanske, nu har de sett vad de här gjorde, nu måste de ju toppa det här. Galna klipp med juryn. Jag tycker det är dags att vi börjar köra lite roliga grejer. Det var länge sedan du gör lite galna klipp. Det är bara så mycket allvar hela tiden, men vi är tillbaka. Ja! Häng med!